här. Jag vet vad den lösning är. Dansa som en pensionär. Dansa som en pensionär. Dansa som en pensionär. Jag vet vad den lösning är. Dansa som en pensionär. Dansa som en pensionär. Han har allting som jag borde ha. Han är Mr. Miyagi på dansgolvet. Du förstår, hela natten, halv tolv. Men han är dancer, borde vara på alla planger. Blir aldrig trött och glänser. Vart han än dansar, hanker. Du nävar, har han druckit upp. Är han först i trupp, han är 70 plus, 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 plus. Gammal, men har rytmen i kroppen. Dansar som och rycker i kopplet. Ingen står still när han går in och rullar fram som en lådbil. Typen av stil som tål tid. Pensionärna, vi går dit. Som en pensionär. Vi måste höja tempot här. Visa lite karaktär. Jag vet vad den lösning är. Dansa som en pensionär. Dansa som en pensionär. Dansa som en pensionär. Jag vet vad den lösning är. Dansa som en pensionär. Som en pensionär. Dansa som en pensionär. Vi måste höja tempot här. Visa lite karaktär. Jag vet vad en lösning är. Dansa som en pensionär. Dansa som en pensionär.